Med skräp. Och detta är det minst farliga vi hittar där ute faktiskt. Vi hittade två ryscher eller krabba och fisk i som stod och spökfiska. Och så tog vi upp. Och under ytan. Och det är nog det farligaste av dem där ute. Det mesta av skräpet kommer från land. Och under ytan är det ingen som städar. Men det gäller nog.